Är ni redo att beställa? Ja, tack! 3 julbord! Nej, men hallå, hallå, hallå. Vi är faktiskt lite trötta på julmat. Förlåt, nu hörde inte jag vad ni sa. Ja, vi är lite trötta på julbord, så vi skulle hemskt gärna vilja se den här. Nu försöker jag förstå vad ni säger, men nej, det kan jag inte. Hallå. Det är jul och ni vill inte äta julbord. Väldigt märkligt, tycker jag. Men ni kanske inte äter julbord vid jul. Jag säger, ingen kommer undan. Så därför, välkomna till restaurang Rövas julbord.